Det kom 2837 till Strömvallen för att se matchen mellan Gävle och Häcken. Ett Gävle som kom från 6 raka förluster, låg på en 11:e plats inför den här fighten mot formstarka BK Häcken som placerade sig på en 4:e plats. Och det var gästerna som öppnade målskyttet, och man gjorde det i den 27:e minuten. Och det var en gammal Gävle-spelare som spräckte nollan. René Makondele håller sig framme när bollen dimper ner från Jonas Henriksson. Trycker till, gör sitt 7:e mål för säsongen. René Makondele var ju i klubben i 3 säsonger mellan 2005 och 2007, och vi ser att målvakten Mattias Hugosson är helt chanslös. Lite flipper här in i straffområdet. Makondele tvekar inte, utan så fort bollen dimper ner, han ser chansen, så vänder han och trycker till, och en perfekt start då för Häcken. Men Gävle bet sig fast ganska snabbt i den här matchen. 2 minuter efter Häckens ledningsmål så slår Mikael Dahlberg till med en nick, hans 7:e mål för säsongen. Det är ett mycket bra förarbete av Zakaria Abdullahi som först stjäl bollen och sen lyfter in ett perfekt inlägg. Kristoffer Kjellqvist, målvakten i Häcken, är ju helt chanslös. Och 1-1 på Strömvallen efter 29 minuter spel, och Micke Dahlberg, han fortsätter att imponera för Gävle. 7:e målet alltså den här säsongen. Det var ganska chansfattigt på Strömvallen. Det var mycket spel på mittfältet. Jonas Lanto trycker till från distans och får till ett riktigt avigt skott som Kristoffer Kjellqvist har en del besvär, men vi ser på reprisen att bollen får en ganska otäck bollbana, och han får verkligen parera den där Kristoffer Kjellqvist. Det där skedde i den 66:e minuten. 73:e minuten nu, och en boll som Olof Mård ska nicka hem till Mattias Hugosson blir alldeles för kort, och det utnyttjar Mattias Ranegi som trycker in sitt 18:e mål den här säsongen, och en ny ledning då för Häcken som var det starkare laget i den andra halvleken. 2-1 ledning då efter 73 minuter, och Ranegi kopplar greppet då i den där skytteliga kampen med Tobias Hussein. Framförallt 18 mål har han gjort så här långt då, Mattias Ranegi. Ja, han är inte nöjd med det där agerandet givetvis, försvararen Olof Mård. 89:e minuten, hörna för hemmalaget Gävle. Det är Jonas Lanto som lyfter in den, och där inne dyker han upp, lagkaptenen Daniel Bernhardsson, nyper till och gör sitt första mål den här säsongen. Väldigt påpassligt och stor glädje givetvis hos Gävleklacken, där Bernhardsson helt omarkerad får trycka in den här perfekt slagna hörnan av Jonas Lanto. Och det är väl påpassligt att göra sitt första mål för säsongen och avbryta en riktigt negativ trend för Gävle som hade 6 raka förluster inför den här matchen. Det blir 2-2 mot formstarka. Det är